Det här är Katja Lindblom på Sci-Fi-mässan i Göteborg, lördagen den 7 mars 2009. Varför har ni kommit till Sci-Fi-mässan? Ja, varför? För att det är trevligt. Jag har varit här en gång innan och det var kul, så jag har kommit igen. Ja, för mig är det första gången. Jag hörde det från honom då. Att det, jag tänkte att det kan vara kul, intresserad av science fiction och lite sånt. Så. Ja, det är kul att testa helt enkelt. Favorit science fiction då? Alltså Star Wars ligger väl väldigt bra till ändå. Ja, det är nog samma för mig. Star Wars är bland det bästa. Vad är det som lockar dig till SF-mässan? Ja, det är ju allt spännande som har med science fiction och Star Wars framförallt. Brukar du gå hit varje år? Inte varje, men oftast. Jag har en bit att åka för jag är uppifrån norra Värmland. Så. Vad är det bästa med de här mässorna tycker du? Man träffar så mycket folk som har samma intresse. Samlar ni prylar också eller är det bara filmerna som lockar? Det är nog mest bara filmerna, men dela lite små prylar kanske någon gång ibland. Ja, det är filmerna mest så, men det skulle ändå vara kul att hitta någon riktigt så här klockren grej. Så, samla på typ. Okej, avslutningsvis, gamla eller nya Star Trek-filmerna? Jaha, nej då är det nog ändå de nya skulle jag säga. Okej, tack så mycket. Ett foto signerat här, vem är det? Michael Biehn. Är det en favoritskådis? Ja, när han var Terminator. Inte Arnold. Eller hur, Kristoffer? Så, vilken är din absoluta favorit science fiction-film eller serie? Star Trek är väl favorit fortfarande. Hela första säsongen. Alltså originalserien från 60-talet. Ja. Vad tycker du då om de nyare Star Trek-filmerna? Jag har inte sett så många av det eller hållit upp det där, men jag tycker ändå de fortsätter, de är starka fortfarande i alla fall. De fungerar. Vi representerar West Coast Trekkers, Nordens Sveriges största och första Star Trek-förening. Vi är här för att värva medlemmar. Varje medlem som vi värvar idag vinner en fribiljett till den nya filmen som har premiär i maj. Vad anser ni om den nya filmen? Den har ju blivit omtalad och spekulerat kring på diverse olika sätt. Den verkar vara väldigt spännande. Action. Och de gamla, fast nya, ungefär som Ullevi. Vad är det roligaste hittills på mässan? Danny Trejo. Varför det? Ja, därför att han heter som en huvudvärkstablett i efternamn. Nej, det är inte därför. Men ja, han har varit med i alla Robert Rodriguez filmer nästan. Och han får snart en egen film också. Så han var kul att träffa. Skulle med andra ord kunna säga att det är en av dina favoritskådespelare? Den här gången är det en av mina favoriter. Men även Michael Biehn är väldigt cool. Från Terminator och Aliens. Brukar du komma hit och besöka SF-mässan? Så ofta jag kan. Vad har ni haft för er här på mässan? Vi har visat upp Sverok och dess hobbyverksamheter. Och vi har pratat spel framförallt. Vi håller på att sätta upp ett spel som heter Shadows of Camelot. För att sällskapsspel är något som alla pysslar med. Men alla känner inte till att man kan göra det i föreningsform och få pengar för det. Har folk uppvisat något intresse för det här då? Ja, faktiskt. Det är både gamla rollspelare och spelare som aldrig har känt till, ja, aldrig har sett oss förut och tycker, va? Finns det sånt här? Jag har spelat rollspel i 10 år. Ska du undvika att ditt slott blir sönderskjuten av katapulter eller invaderat av hundar, tror jag det är faktiskt. Hur stor är den allmänna kännedomen, anser du, angående Sverok hos
ja, folk som har varit här och besökt det. Det är väldigt, väldigt blandat. En del har ingen aning medan andra tittar. Men titta, är ni här? Så det är väldigt blandat. Är det här någonting ni kommer hinna färdigt med idag eller får fortsätta nästa vecka? Det här tar sin lilla stund att spela. Det är ingenting man hinner spela. Man hinner spela det på en dag, men då tar det nog hela dagen också. Ja, vi har låtit folk få provspela lite olika spel, bland annat Star Wars Miniatures och inte passande på mässan här och ja, lite annat som vi känner för att plocka fram, som är enkelt att lära ut på kort tid. Brukar ni ställa ut på sci-fi-mässan? Det är andra året som jag inte minns helt fel nu, och vi ska då fortsätta med det, både här och Malmö och inte Stockholm så småningom, för det verkar vara populärt nog. Är den här typen av spel dina favoritspel eller finns det någonting du skulle föredra? Nej, den här typen av brädspel är mina favoritspel, det är det. Okej, tack så mycket. Hur stort är det här intresset skulle du säga? Det är väldigt stort och det blir mycket större nu i takt med att vi som lekte med det på 80-talet växer upp. Och man får de här nostalgikänslorna och så det blir mycket större nu. Så samma personer i princip som lekte med My Little Pony på 80-talet är de som samlar idag? Absolut, absolut. Så ja, det är min generation helt enkelt, vi samlar. Och så har det ju kommit nu även nya generationers leksaker, My Little Pony, för dagens barn. Som också blir en stor samlargrej för även vi som hade My Little Ponys på 80-talet. Varför har ni kommit hit? Intressant mässa, gå och titta, uppleva gamla barndomsminnen med mera. Ja, samma, jag håller med Stefan. Det är mycket roliga grejer. Liksom man går tillbaka, man hade Star Wars-figurer på 80-talet och skepp och allting sånt där. Det är roligt att återuppleva gamla minnen. Brukar ni komma hit? Nej, det är första gången för mig. Samma här, det är första gången på Science Fiction-mässan och det är riktigt överraskande, väldigt roligt här. Så hittills har det varit en positiv upplevelse? Tycker jag. Samma här. Det är roligt att gå runt och titta. Trevliga människor och allting här. Det finns väldigt mycket prylar till försäljning. Har ni planerat några inköp? Något litet inköp kanske det blir. Vi får titta igenom allting först. Kolla på lite filmer och sådär. Se om man kan hitta några roliga science fiction-filmer. Vad är det för filmer ni säljer här? Ja, alltså det här är ju en science fiction-mässa. Så det är väldigt mycket... Inte så mycket science fiction, för det finns inte så mycket sånt, men det är mycket skräck, fantasy och sånt som den publiken också gillar. Och mycket kultfilmer. Så det är inte så mycket Göta kanal 2, om man säger så. Skulle inte funka här. Har det gått bra då? Det har gått jättebra. Vi har inte varit i Göteborg förut, men vi har ju varit på science fiction-mässan i Stockholm. Så är det nog lika mycket folk här som i Stockholm, eller kanske mer. Men i Stockholm är de mycket mer köpbenägna. Alltså vad gäller science fiction-film så är de ju extremt kunniga. Och vad gäller kultfilmer, jo, men det är många här som är väldigt kunniga. Och ja, men folk tycker det är kul att vara här och röra sig och de är nyfikna. Frågar mycket och så. Har du själv hunnit gå runt och titta någonting? Ja, en liten stund igår. Var någonting du fann vara av extra stort intresse? Jag var rätt pinknödig då, så det blev ju toaletten då. Alltså. Du samlar själv? Ja, det är. Hur många hästar har du? Sist jag räknade så var det väl 200-250 plus. Det här är en pony som släpptes enbart i Europa i den här formen till exempel. Och Gusty heter den. Den var även med i den enda långfilmen som jag gjort med My Little Pony, så var en av huvudkaraktärerna. Så därför kommer den från Movie Star-setet som vi kallar det i samlarvärlden. Väldigt populär, väldigt trevlig faktiskt. Jag kan ju säga att i filmen i den amerikanska dubbningen så är det samma röst som Bart Simpson. Så att, det är lite kul. Har du någon koll på exakt hur många olika My Little Pony-hästar som har släppts över hela världen? Jag har hört en siffra på 6000 olika ungefär. Är det må hända ett av dina mål att samla allihopa? Alltså det vore ju ganska roligt allihopa att öppna något form av museum någon gång. Men det är nog lite omöjligt. Det finns många som är prototyper eller som bara finns ett känt exemplar av dem. Så det kan ju vara lite svårt.
Känner du att du har fått ditt lystmäte stillat efter att ha gått omkring här ett tag? Absolut. Det kan gå här en hel dag utan problem, faktiskt. Många inköp hittills? Autografer och lite små souvenirer då. Lägga till samlingen. Okej. Så inga DVD-köp på gång? Håller väl på och kika lite. Det blir väl säkert någonting till slut. Absolut. Brukar du besöka mässan? Det är sjätte året nu, så det blir väl en tradition. Även. Tycker du då att den har hållit sin standard, eller har den kanske rent av blivit bättre eller sämre? Eller? Absolut bättre. Jag tycker det är bättre här på svenska mässan än i Eriksbergshallen faktiskt. Ser du någonting? Ja, för fan. Allt. Hur har folk reagerat på att du har smugit omkring här i nästan två hela dagar? Ja, det, jag kan säga det, att de flesta blir livrädda. Och det är alla åldrar. Och det, jag tycker om den reaktionen. Då har jag liksom nästan, då har jag lyckats. Alltså, erkänn, du måste ju ha fått ställa upp på en hel del foton också. Ja, jag har ingenting emot det. Bara jag förgyller de andras tillvaro i den här atmosfären, så är det bara roligt. Har du hittat mycket skoj? Ja, för fan. Igår köpte jag till och med böcker om vikingar. Ja. Och Nemi, så det, man hittar ju lite vad som helst. Hej Robin. Hej. Vilka är ni och vad gör ni här? Vi är här för Schibsted förlag och Cartago. Och säljer serieböcker, serietidningar, såna saker. Hur har det gått hittills? Det har gått bra. Det har varit väldigt trevligt. Ganska bra sålt och skoj för folk. Vad är det för sorts folk som har kommit fram till er? Är det olika åldersgrupper? Och, är det gamla seriesamlare eller nya, unga människor? Eller, ja. Inte så mycket gamla seriesamlare. Det är snarare barn som dras till Spindelmannen-tidningarna. Men sen också rätt mycket vuxna som köper både seriealbum och skaffa prenumerationer på tidningar. Vad är det absolut bästa du har sett här? Oj, den är 3H. En personlig fråga, har du gömt alla inköp under? Nej, det är absolut ingen fara. Det är självklart att man frågar. Nej, jag ber allihopa så snällt och vänligt låta det vara kvar tills slutet av dagen, sen så plockar jag upp det då. Alldeles utmärkt. Jag skulle förstå lite av känslan att se en ringvålnad bära omkring på en massa kassar faktiskt. Tack så mycket. Vi säljer alla möjliga sorters spel och så vidare här, så det är full rulle som det ser ut. Vad är det som är det mest populära spelet? Det skulle nog vara den gamla engelska 30 år gamla figurspelsystemet Games Workshop. De har ju tre olika spelsystem, 40K, Fantasy och Lord of the Rings då. Så, det är den enskilt största. Och vilken åldersgrupp är det som tilltalas mest av de här spelen? Den stora basen är ju 12-16 år. Men man förblir ofta hobbyist genom hela sitt liv, mer eller mindre. Så 17 och uppåt, det finns en stor grupp där också. Så den här helgen har alltså folk kommit hit med sina egna handmålade figurer och sitter och spelar för fulla muggar? Jajamensan, det stämmer bra. Det är många timmars jobb nedlagt bakom de där figurerna. Så vi försöker visa upp det för så många som möjligt och se hur många som vi kan få med som börjar spela spelet. Så. Det låter alldeles utmärkt. Lycka till! Tackar, tackar. Det här är alltså Katja Lindblom från Sci-Fi-mässan i Göteborg.